namnet på hjälmen Elin Ahlfeldt. Rider på Gandur från Skarpäng. Och så hälsar vi välkommen in till Kajsan Lundgren i dörrförrån Kullen. Grenen är en jordgren, det betyder att ingen av ryttarna som rider har fyllt 16 år. Eren och Kajsa, mycket lycka till. Vi börjar bedömningen nu och det gör vi med långsamt tempo tvätt. Att den tappar huvudet. Och lite musik. Tack. Musik. Ja, Kajsa. Musik. Precis. Jag tror jag kan tänka mig på musiken snart. Precis. Då är vi klara med bedömningen. I detta första delmoment, vi tar med hästarna i skritt. Och sätter på byter varv. Jag kallar till Connecting i nästa startgrupp. Det handlar om två stycken, Klara som rider på Bikar och Julia som rider på Elin till Connecting i ring. Och ni, Elin och Kajsa, kan se till fördelningen lite bättre innan vi börjar. Och så gör vi det nu, och nu handlar det alltså om långsamt tempo på kortsidorna och klara markerade rörelser av steglängden på långsidorna. Vi börjar, varsågod och ge dig. Då är vi klara med detta delmoment.